Hej och välkommen till Mina passiva inkomster, YouTube-kanalen där ni kan följa mig i mina online-investeringar. Idag ska jag visa hur man skapar ett API inne på OKX. Det här API:et måste skapas upp för att man ska kunna handla med roboten CoinTech2U. Så följ med i den här videon så ska jag visa hur det går till. Okej, så för att skapa det här API:et så måste ni först och främst då logga in på ert OKX-konto. Så jag lyfter över där. När ni har loggat in på ert OKX-konto så går ni här uppe på er profil. Och sen så klickar ni nere på API Keys. När ni kommer in där så kommer det första gången vara tomt. Nu har jag skapat två stycken här. Ett som faktiskt är aktiv och en som jag har gjort för test bara. Så att vi ska skapa ett nytt här. Så det man gör är att klicka på Create V5 API Key. Fyll i ett namn för API:et. Jag väljer CoinTech2U test. Jag skulle föreslå att ni väljer kanske då CoinTech2U så ni vet vad det handlar om. Sen ska ni fylla i ett lösenord. Och som ni ser då så måste det följa alla regler för lösenordet. Sen här nere ska ni fylla i de IP-adresserna som tillåts att ansluta till det här API:et. De här IP-adresserna som ni ska fylla i kan ni hitta på min webbsida. Jag kommer även lägga dem här i beskrivningen på denna video. Men jag klickar över här till min hemsida och så scrollar vi ner här till OKX-registreringen. Och så klickar jag på Create API Bot. Oj, förlåt. Där. Och här så ser ni då hur API ska ställas in. Men här har vi IP-adresserna. Så att jag markerar dem här. Kopierar dem. Och sen går jag tillbaka till API. När ni har kopierat IP-adresserna så klistrar ni in dem här under IP-adress. Och som vi ser nu så blir formateringen lite knasig. Så det ni måste göra är att se till att det är en IP-adress och sen ett komma mellan. Så där får vi nog rätta till. Ska vi se. Ska se var det komma. Där har vi ett komma. Så där, då ska vi se. Så varje sån här IP-adress består utav fyra enheter av tecken kan man säga. Här har vi en, här har vi två, här har vi tre och här har vi fyra. Och sen kommer ett komma. Så ska det vara. Fyra enheter med olika siffror och sen ett komma efter varje ny. Så att här kan vi följa den då. Och om man inte har fått i här rätt så kommer man få ett fel. Men det ser rätt ut här nu. Sen ska man fylla i eller berätta vilka rättigheter då den här API tillåter att man gör. Och det vi ska göra är att använda read och trade. Ni ska absolut inte, jag säger det igen, absolut inte bocka i withdraw. När ni har gjort de inställningarna så klickar ni på confirm. Och då får ni då verifiera allting härifrån. Så att då får jag skicka och så skicka. Och jag har tre stycken säkerhetsnivåer. E-post, SMS och sen en sån här app som ger en kod. Så ska vi se vad som kommer här. Då har jag fyllt i alla mina koder och när ni har gjort det, om ni har samma säkerhet som jag, så klickar ni på confirm. Och då får vi en sammanställning utav API:et. Där ser vi API key, namnet, IP-adresserna, vilka rättigheter och secret key. Det här är viktigt att ni sparar för att det här ska vi fylla i sen i CoinTech2U när vi kopplar API:et här. Så vi klickar på confirm och då var det klart. Nästa steg blir då att koppla API:et till från CoinTech2U till OKX. Det var allt för den här videon. Tack för att ni tittade. Vi ses i nästa.